För att, alltså, att åka tillbaka i tiden då, Hitler då, när han var ett litet barn, han var ju inte Hitler. Han var ju bara Hitler. Alltså, han var ju en liten tjockis med mat i ansiktet. Bara så, som, det var ju Hitlis, sa hans mamma. Han var ju bara en liten gullig kerubunge som satt där. Han har ju inte gjort något just då, kanske något spilt saker, men det var ju inte något döda. Man kan inte komma så, knack, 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 fru Hitler, ja. Är det okej om man kommer in en liten stund och sen bara så dödar man hennes barn? Det är, nej, det ställer jag mig emot. Och är det något ni ska ta med er härifrån ikväll, så åk inte hem och döda andras barn bara så. För att ni har fått för er att den ska göra något dumt sen. Så där. Utan det, nej, så gör man inte. Jag hade löst det på ett helt annat sätt. Jag hade åkt tillbaka i tiden, för jag vill fortfarande till skillnad från dig lösa hela den där grejen. Jag har åkt tillbaka i tiden med min tidsmaskin och sedan lockat med mig Hitler in i tidsmaskin, tagit med honom hit till vår tid. Så jag hade lockat med honom lite Werthers original så. Bara, kom med. Ja, han känns som en Werthers kille, Hitler, eller hur? Så, jag ska säga det också. Det finns många andra kolabaserade godisar som nazister älskar. Bara så att det inte blir något sånt. Så kom, lura med honom lite godis in i tidsmaskinen. Ta med honom hit och ge honom så en riktigt ordentlig, kärleksfull, trygg uppfostran. Så att han bara känner sig, ah. Han behöver inte göra några himla hyss och så. Vi har en familj som stöttar honom och sådär. Se till så att han, istället för att han ska tänka bli arg på Polen, så får han ha en hobby, en viktig hobby som han har på. Han kan få hålla på med ishockey. Sport är bra. Han får hålla på med ishockey. Och jag åker runt i olika hockeyhallar och åker på träningsläge med Hitler och bara, fan, det här är bra. Och han blir bra, Hitler. Han blir bra. Vi kör på. Han får lira liksom, det blir TV-pucken och han hoppar på. Tänker, han får lira i landslaget. Tänker liksom en femma med liksom Foppa, Mats Sundin och Hitler som bara kör på. Eller bröderna Sedin på kanterna. Hitler är en fri roll i mitten och han åker runt och bara strutar. Och publiken och bara, Hitler, Hitler, Hitler.